Jaha, Magnus, då har du tur. Det var en kort intervju, dåligt batteri. Vi tar väl bara matchen idag. Summera den lite snabbt. Lite snabbt, en väldigt bra första period tycker jag, där vi kanske borde hängt någon mer. Andra perioden tycker jag vi tappar liksom egentligen i mycket som vi hade i första perioden, vilket gör att de får komma in i matchen och få ta över, och vi hamnar snett i många saker tycker jag. Tredje perioden tycker jag ändå vi kommer ut rätt så bra. De får ett powerplay. Ja, en onödig grej av mig att sätta oss i den situationen, så de får 5-3. Får göra två mål, det är så typiskt också såklart, men starkt att komma igen, och jag tycker läget som vi får i sadden så borde vi ha avgjort matchen, va? Men nu är det som det är. Det var en jämn, blev en onödigt jämn match. Jag tycker vi skulle liksom fortsatt på det vi skapade första, och då hade vi stått med 3 poäng, det är jag säker på. Vad hände där egentligen när du fick en misskontakt? Jag stod mig ganska nära, det lät inte så allvarligt. Nej, det var inte så allvarligt heller, utan jag tror det var en... jag vet inte om de var sura på någonting som var innan eller sådär, va? Och ja, det var ju liksom inget hårda ord, utan typ dålig nivå. Och det tyckte jag, just det, det faktiskt var väldigt konstig nivå. Han blev väl sur på mig för jag reagerade i början av första perioden. Jag tycker vi ska sukla 5-3, men de gör fel, och även om man tycker att de gör fel så måste man hålla sig lugn. Jo, så är det. Nej, men som sagt, vi skulle hålla en kort intervju, så att vi får väl avrunda där och sen ser vi fram emot nästa vecka. Ja, men det gör vi. Tack. Tack själv.